it's me. Are we going drinking? We're going to watch drifting. It's that time of year again. Swedish championship is at Rick's Masterscape. And a lot of cars, a lot of money poured into the lake. A lot of smoke, a lot of broken dreams. It's gonna be biblical. Are you excited? Yes! See if we can make it to this seat. Hunter and his girlfriend have found some seats that we can have so that we can watch some really good drifting. Amelia needs to take a number one at the toilet. I think I spotted the toilet. Maybe we can go and do a quick pee. And then we can go see if we can find a seat. And by the way, we are late here because meaning we're always late. Anyways, let's go take a pee pee. Boom! We're in the desert. Ja, men alltså, det kanske inte hörs på tonfallet, men de ser ut att vara otroligt taggade. Det ser ut som att min kollega är på väg ut på fältet där för intervju av de som kommer fram nu. Nu har vi ju som sagt förarprestation. Vi vill att alla förare som ska köra ut de 16 stegen är på väg fram. Ska rulla ut och presentera sig själv. Det kommer alldeles strax, de ska bara parkera och som sagt, det är många bilar ute. All right.
Vem går vidare? Jocke Andersson har mycket som hänger på det här. Fyra i kämpelse. Han går vidare, Jocke Andersson! Stora pratare. Absolut inte är det.
Mjukt och fin för återigen. So that was the runs of the RM. Having my feeding machine. delicious grapes. And they've just done the races for the smaller of the two championships, but they're still pretty big. And now they're doing the real big championship, so I'm gonna rush over there. I do not have a lot of battery in the camera, so I'm gonna see if I can charge it and film the rest with my phone. So basically today is gonna be more just watch drifting, and then I will talk about it after. Are you enjoying it, Mimi? Yes. You wanna see more? Yes. One day we will drive our own car. See more and eat some grapes. Yes. One more. Yes. Show them all. Show them how you do it. Show them how to do it. Oh nej! Lite för mycket fart där av tjejstilen. Henrik Johansson. Stort misstag. Ja, det började ju där för henne. Det kan vara lite för mycket folk i mittnäringen. Matti Johansson är med. Får ta det här? Ja. Det blir Mattias Johansson! Mot V8 Toyota Supra. Väldigt, väldigt aggressivt kört av båda förare. Lite mer så. Och det blir Jocke Gran som går vidare. Alltså, Joakim Gran går vidare, Dennis Wikberg. Och tyvärr...
Mycket fart, mycket vinkel av Mattias. Mycket vinkel om Kastrian. Väldigt bra rep av båda förarna. Ja, det var väl. Jag ser inte ens Mattias. Nu när jag fått sockerkick. One more run. De kommer köra igen. Det flyger grejer redan i entryn. Jocke missar. Då ska vi säga Jocke Gran! Jocke Gran, vad händer? Mjukt och fint. Jim Olofsson måste ta in det här ordentligt nu. Jim Olofsson! Nu då, första zonen här. Långt ut. Pavel är där. Pavel Korpelinski! Ja, än en gång. Jim ut i bilen. Ja, du ser, det är ingenting annat än kärlek mellan de här grabbarna. Det spelar ingen roll om just nu ska bestämma vem som kommer vinna det här. Det är ändå bara kompisar. Vad säger man med flaggan? Känner ni? Man kan ta på spänningen! Som vi sa tidigare, spänningen är olidlig! Okej! De kommer mötas än en gång på det här slagfältet. Vad har vi då? Jim Olofsson här! Hur ska det gå? Som sagt, jag tror inte. Jag ser domarna stå här och skaka på huvudet. Det blir inte lättare för dem att avgöra någonting när han kör så där. Ja, upp med henne nu! Och så vill jag att alla ska hjälpa mig att räkna. Från och med det att Jim stannar bilen. Hur många sekunder innan han är ur bilen? Ja, vi får väl se. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ja, 6,5 sekunder tog han ur bilen. Och Pavel inte långt efter. Få se en kram nu, grabbar. Ja, det är kärlek. Ja, okej, all right. Och vem tror på Jim Olofsson? Wow! Vi tycker om det ändå, men vi är faktiskt i Norrland nu. Wow, hemmaförare. Ja, det är så nära hemma Jim kommer komma. Ja, för uppåt, härifrån och uppåt finns det ingenting. inte SM i alla fall. Inga SM-tävlingar i Umeå. Ja! Stora applåder, jag vill se alla stå! Väldigt aggressivt av Jim Olofsson. Stora applåd för Jocken Fara! Oj, Jims bil har inte ens slutat hända innan han var i bilen! Det är så här det ska vara. Det ska vara kramar, det ska vara kärlek, det ska vara inga sura miner. Jim Olofsson! Ja! Jim Olofsson går vidare! Oj, så glad över vinsten. Hela zonen ut mot andra och han går av. Mika komst ut kanske. Jocke Gran. Stort misstag av Viktor med Jocke Gran. Och så är precis där, dyker in. Kappar lite märkligt för andra zonen in mot tredje. Jocke Gran. Hur ska detta gå, tredje, fjärde plats? Ja, vi har ett beslut. Vi har ett beslut. Det står en applåd för Jocke Gran och Viktor Johansson. Ja, då ska dessa pojkar rulla ut och sen har vi. Vad har vi då, Dennis? Vad händer efter de här bytena?
right, det är alltså dags för... Släppa en centimeter, släpper precis för transition. Återigen ska dyka in nu, Johan Andersson med en stark lead run. Det är den här grunden. Ska fylla hela den. Johan Andersson håller sin avstånd, dyker in mot muren. Johan Andersson satsar hela vägen ut. Och där har ni mål, Sundsvall. Han är lite kaxig i bilen där. Wow. Vi har ska vi vifta, ska vi åka, vad ska vi göra? One more run eller är det? Vi har ett beslut, vi har ett beslut, Sundsvall, vi har en vinnare. Det finns alltså någon som har tagit hem det här, trott eller ej. Ja, som sagt, det är slut på säsongen, det är sista repan, det är sista tävlingen. Det är ingen minuspoäng nu, det är bara att köra. Ja, men vi ska överlägga några minuter. Sen är det dags för prisutdelningen. Håll er nära nu, för prisutdelningen kommer att hålla. So I'm back at the house. Perfect climax, right? Had to leave the show due to an urgent matter. I tried to stay as long as I could. I was able to see the last round, amazing run. Guys were killing it. It's night now, so the scores are known. In the first kind of championship, like the lower class, but there's still really high class, the Mercedes won. And on the finale of the Swedish championship, the E30 came second. Funny guy that came, jumped out of the car, hilarious guy. And the S14 won. Now I wish I had more footage on the S14. I didn't really have a lot of complete footage of the S14. I wanted to make it as complete and fulfilling as possible. Which driver had the most entertaining style and so on. The video is gonna be really long, sorry about that, but it's only gonna be like once a year for that video. So let's keep the talk short. Hope you enjoyed the videos. Hope you enjoyed me driving these last couple of videos. There's two more times for me to drive this year. I'm gonna be faster in the uploads to make sure that you guys can follow my progress. I'm gonna see if I can get a better mic from my camera. I got things planned. But for now, thank you for watching. If you did like it, press your like button, subscribe, leave a comment. Have a great one. I'll see you in the next video. Peace.